tillbaks, då är vi här ute i verkligheten och kopplar upp oss med dator. Sätter oss här på mitt lilla kontor. Computer corner. Så där är vi kopplad. Tändning ska vi se om vi får den att ladda upp. Borde den synka och då synkar den med det program som jag har suttit och knoppat ihop lite. Nu ska vi slå på tändningen och se vad som händer. Ja, vi kunde ju höra att bränslepumpen gick en stund. Och nu kan vi även se att här uppe att vi ligger om. Vi kan även se nu att vi börjar få lite värden här nere. Längst ner på dataskärmen. Vi har något lambda-värde. Vi har temperatur i motor. Luftintag. Sen är det en hel del andra värden också. Ja, då ska vi se. Då har jag riggat lite grann här så att vi kan testköra utgångar. Och då är det då först och främst till tändspolen och se så att det är på rätt cylinder. Och sedan även då spridaren. Så att få fart på dem. Tänkte jag ska visa lite grann vart man kan köra det. Och det är här då på Diagnostic. Sen kan man då välja Injection and Ignition Output Test. Och då väljer man här då i vilken av dem man vill testa. Jag tänkte vi kan väl börja med tändspolen till ettans cylinder. Så då bockar man bara för den här i rutan. Det är bra om man kör en och en så man ser att det har blivit rätt. Sen startar man test. Och då kan man ju se att man fick tändning på tändstiftet. Det var ju bra. Det är lite svårare när man ska nu testa injektor. Utan det är väl lite mer att man får känna på den och lyssna. Så att jag ska prova den nu. Injektor till cylinder 1. Ja, det hörs ju. Den jobbar ju på bra där. Så det är så man gör när man testar utgångarna. Så då tänkte jag gå igenom alla eftersom här nu. Och se så att de är på rätt ställe. Men det är ju lite grann att titta på repris. Så att jag återkommer när jag ska kolla lite andra saker. Jag ska titta lite grann på värdet på gasspjället, throttle-position. Och sen när jag har tittat på dem och kollat de utgångar som är. Då ska vi köra runt motor och titta på ingångarna. Så återkommer om en stund. Ja, då är jag tillbaka här. Jag har kört alla utgångarna till tändspolar och till spridarna. Och det såg bra ut. Jag lyckas få alla på rätt ställe. Som det verkar. Så nu tänkte jag ska ta nästa steg. Det är att prova läget på gasspjället. Så jag ska dra upp det på max och se så att vi får att det händer något där på throttle position. Ja, det fick vi ju till. Den gick upp till 100% på full gas. Så att det är bra. Då kan man följa det på kurvan här nere så såg man ju att det gick upp max och sen när jag rörde på släppte lite grann och så. Så att man har ju hela tiden loggning på vad som händer. Jag är väl lite fundersam på det här oljetrycket som far upp och ner. Men får titta på det senare. Då tänkte jag ska prova att köra runt motorn här sen också. Då ska vi gå in och titta på. Vi ska börja med att titta på triggerlogger. Det är vevaxeln. Det tandade hjulet. Ska prova att köra runt motorn och se vad som händer. Ska vi starta den här också. Ja, det vart ju lite konstigt det där. Undrar vad som hänt där. Det måste vi titta på. Ja, då har jag konstaterat det problem jag såg innan. Det är ju ganska bra om man sätter tändstift i alla cylindrar när man ska köra runt motorn. Nu hade jag ju då varit så otroligt intelligent så jag hade bara satt några tändstift på en sida.
på 4 cylindrar. För att mer kolla så att det fungerade med tändkablar och så vidare. Så nu har jag satt tändstift på alla cylindrar och då ser man ju här att det vart ju en betydligt bättre kurva. Man kan se då svängningarna. Det är ju kompression som gör att det får de här svängningarna. Motorn går lite långsammare ibland så då får du ju andra tider så att säga. Men man ser ju tydligt den höga stapeln här som då är ett resultat av när det kommer där det fattas 2 tänder. Så får man ju en längre signaltid så att säga. Och den syns ju ganska tydligt. Som kommer då varje varv på vevaxeln. Så nu vart det betydligt bättre om man kör runt den lite grann. Och när man då får så här gröna staplar så indikerar ju det att styrsystemet är hyfsat nöjd med signalerna där. Vi hade ju här tidigare när det ser ut så här om man har lite gula så har systemet inte riktigt, vad säger jag, det är inte riktigt som det är tänkt. Det tar ju en stund innan styrsystemet har så att säga samlat in alla uppgifter och som jag förstår så är det ju gult och tills systemet har accepterat de värdena den får och kan styra efter det så att säga. Det är vad jag har fått förklarat. Om jag då går in och tittar på det som kallas för trigger oscilloskop. Där är det likadant att då ser man ju de tänderna som är på tandhjulet och här ser man också tydligt vart det fattas tänder. Så det här är på vevaxeln då. Man kan även här se lite att det varierar lite grann i tid och det är samma sak här att beroende lite grann på när motorn kommer i kompression så sackar den ner fart lite grann. Vi pratar ju millisekunder som ni ser här nere. Och på den nedre skalan så ser man ju när jag får puls från kamlägesgivaren. Så här går ju den då till och ligger till då och sen då faller den ifrån. Då vet ju motorn att nu är jag i det läget med kammen. Så det ser väl bra ut så långt. Så jag tänkte fortsätta här lite grann och se vad nästa steg blir. Så jag återkommer. Ja, då har jag tittat lite grann på kurvorna efter att ha kört runt motorn. Och som ni vet så i tidigare avsnitt så ställde vi in lite grann det här med trigger och home inputs och de här digitala givarna. Och där hade jag ju satt dem i falling både från vevaxel och från kamaxel. Och nu när jag tittar på kurvorna lite grann så tror jag att jag ska ändra det. Och anledningen är vad jag förstår har räknat ut, tror jag. Det beror på vad och när det triggas. Om vi då tittar på bilden här så ser vi att vi har ju triggning här, vad jag förstår, enligt de här små stjärnorna. Och här är det ju triggat på rising-sidan så att säga. Och motsvarande så triggas det på kammens puls, så verkar den trigga här på falling. Och sammantaget så gör det ju att jag måste nog ändra den här inställningen så att det ska vara efter TDC. För vi har ju TDC här i krokarna. Så det var väl det jag tänkte jag skulle ta och ändra nu, så får vi se då sen när det blir dags för provstart vad som händer. Så att jag ändrar den här ändrar till rising och här på trigger decoder, alltså
Där ändrar jag till efter TDC. Så får vi se om det blir bättre där. Ja, så att när jag har gjort det nu, då blir det att åka ut då till garaget och koppla upp sig där igen och provstarta motor. Så häng med på nästa avsnitt, då är det dags att göra en provstart. Så välkommen tillbaks då händer det saker. Ha en bra dag.